Tu dois te battre. Drop pas. Du drop pas, drop. Va? Nej. Fuck, Lucas. Vad snackar du? Oh, höger. Var? East. Ingen aning om vart. Träffa mig. Jag kommer inte där. Okej. Han behöver inte. Oh. Nej, det jag behöver det är att få loopen. Det jag behöver, oh yes. Jag har en medkit. Nice. If anyone would desire. Okej, jag behöver. Det är lugnt, träffat han en gång. Ja, snipe. Vi pushar han. Jag fick han. Oh, det är en till. Hur fan, han sköt mig ett, två skott igenom, vad heter det, byggnaden? De pushar. Oh, nice. Alltså. Jag håller. Ja, det är lugnt. Nej! Va? What the fuck? Jag vill skopa in. Du hade ett medkit, va? Ja. Nice. Men du får inte. Men jag tar, hey, det är en till. Jag har inte det en till. Nej. Jaha, dödade han. Jag dödade han. Jag dammade han. Jag hade han där borta med bra loot. Han har en blå SMG. Oh, en lama. Jag inte kul komma hit, den här killen är hjärndöd. Nej, jag tar en lama. Ja. Oh. Vi har 10 kills. Hallå, det finns en minikill här om man vill ha. Jag gillar att Edwin bara ska slösa en launch pad bara för att han ska kunna trolla. Kanske kommer släppa på en sekund. Vänta, la du ut en launchpad? Ja. Ja. Kan jag få medkitet? Nej. Jag har. Det var jävligt dumt att gå in i trappen. Jag ska, du får den när vi är inne i zonen. Men skojar du? Nej. Ja. Det ligger en minikäll här. Kommer jag på att jag ingen sköld. Och du missar en bigkäll. Vem, jag? Ja. Kolla på mitt health och mina shield, tror jag. Ser det ut som att jag behöver det? Och jag dödade en kunde jag carrya det? Nej, jag carryar medkit. Två stycken. Vill du ha till? Nej. Du kan få ett till av mig för att jag är en generös person. Nej, det är folk här. Åh, helvete, det är en hel skott. Ja. Knockade två i alla fall. Jag vet. Och jag blev skadad 70. Åh, oh, oh. Oh, nej, en charger. Och en lilla bolt. Behöver du hjälp? Knockar då. Nej, jag knockar inte honom, jag dödade honom. Hey, kan jag ta använda chuggen? Ja. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nej. Ah, what the fuck, det var trappen som satt här. Definitivt inte, Max. What the fuck? Varför fan hade trappen inte laddat? Du ska inte bara få 100 shit. Du kan få... Vi använder dem om de blir knockad. Fan, har de rocket? Ja, de är här. Nej. Två pers. Oh, damn. Oh, wow! Abbo, vad han träffade mig. Ja. Ska jag hålla? Nej, varför, vad händer? Nej. Jag föll ner. Men jag föll ju ner. Ja, skit i mig just nu. Fighter dem bara. Nej. Åh, oh, nej, nej. Alltså, åh, oh, vilka fjol. Oj, oh, jävlar. Abbo, jag kommer spänga. Du visst gånger är det. Ja. Jävlar. Jonte, jag blev träffad av en sån där. Det finns typ 4 scores. Ja. Jag blev träffad av en sån där. 2 stycken också. Det kommer i locket. Hoppas det inte kommer där. Ja, det kommer inte på oss. Nice. Knock på en utav dem. Ska vi launch på dem? Jag tar det som inte jag. 2-10.
kom igen. Oh my god. Eller jag hade en del skott du sköt på när man var i luften. Varför räknas det? Det finns en rocket. Jag vet inte. Det är bara träffar typ studs av honom. Jag vet. Rocket launcher. Oh I have a rocket launcher. Way. Now I'm happy. Ja, jag har prick 20. Ja, då har jag, jag kommer 80 rockets som droppar. Hallå, ni sprang förbi minis. Jag har 5 stycken. Var fanns det? Jag bara skojar, jag såg fel. Jag tog upp det. Ja, men det jag trodde att attacken var på mini. Jag har impulsgranis. Känns det som att kommer jag använda dem eller kommer jag inte använda dem? Kommer köra dem här rakt ner för Petra 360 med skott. Ja, om det är någon här vid ett berg så ska fan skjuta. Det är folk långt 105 tror jag. Är det någon i den där basen? 225? Ingen aning. Ni har väl två launchpad? Jag har en launchpad. Jag har också en launchpad. Ja, det är folk som borde vara gamla launchpad. Ja, det är det. Du aktar någon sköt på dig tror jag. Ja, jag vet. Från österut. Och launchpaden. Skjut. En utav dem landade här nära. Oh my god. Var skjuter de ifrån? Där nere. Långt. Men det var någon som sköt mig härifrån. Jag är inte, jag är ingen där nere. Ja, oh, där. Jamla. En är typ under mig. Där var han. Nu, kom igen. Han är ju sämst. Han vet ju inte vad han säger. Ja, jag knockar han. Han vet inte vad han håller på med. Nej, alltså han är ju skit. Jag knockade en, vad heter det, 105. Oh! Vart var? Där nere. Rakt fram. Du ser att, nej. Vänster. Du ser att de bygger där. Där, ja. De här vet inte heller om jag... Kolla. Så helt öppet. Ja. Helt borta. Nu är det många. Jag har 3. Jonta har 13. 13? Har vi 23 kills? Jonta har alla kills. Men ja, alltså de är ju sämst, varför stod de helt uppe? Det är folk vid basen, vad heter det? 2-10 eller vad fan är det? Alltså om ni vinner det här, det kommer att bli typ såhär 30 kill gamer. Ja. Ni måste bort dit då. Ja men sån... Lamm, jag ser jävla. Höger, ja, höger. Det är en del skåd där. Jag såg. Är det? Vad fan skötte han rocket på? Längst ner på din sida. Abbo! Holy shit. Och bakom jag bara... er också, bakom er. Nej men är du fucking seriös? Kan inte alla bara låta oss vara? What? Sköt dem bakifrån. Det lät som att det kommer rocket bakifrån. Nej, det var bara att den sprängdes bakom. Ja, det är någon... Jag höll in en rocket där inne. Det är någon i 50. Oh. Ja, där. Precis där. Oh, höger, Edwin. Nej, du... Ja. Fan att stormen inte är på vår sida. Jaha, vi kan ju launchpadda dit. Ja. Nej men asså. Jag driver. Ja. Igår när jag launchpaddade blev jag snipad. Vi körde jag, Lukas och några. Det var på 200 meter mid air headshotade mig när jag launchpaddade. Och jag åkte såhär zigzag och skit. Vart skjuter de här snubbarna ifrån? Det är några i 50. Någonstans i 50. Ja, det fattar jag men. Ja, ni måste in i safezonen. Bara. Är det en utanför deras bas? Ja, hallå, det är såhär att... De kommer fightas snart. Vad fan är det där? Jag tror det är en bugg. Ja. Oh, hallå, ser han på sidan? Han sitter helt still. Hallå. Såg du, Max? Han sitter helt still. Han sitter också helt still. Det är nu. Ja, de är helt... Launchpaddat inte. De är fan helt borta. Jag har inte aktat bakom. Oh, där. Du såg att de bygger den nere. De byggde den nere. Jag går fucking luta. Hallå, nere höger. Vi måste dra därifrån. Zoomen kommer nu. Launchpad. Oh, nej, där. Det är någon. Jo, där uppe. Ja, men... Ja. Men du har ju skjutit.
Han kommer. Åh, oh, kolla den där snubben på mig alltså. Man är helt bort. Men jag fattar inte, jag kan inte bygga alltså. Nej, nej. Där. Rocket men... in där jag vet. Se han som sitter och kan få honom ett skott. Det är bra. Så där. Alltså, där var ju sen. Du, hur många är det? Nedanför, nedanför. En kommer launchpad. Någon launchpad där, någon launchpad där. Du har knockat så fucking många alltså. Du måste lyfta. Ja. Skjut. Nu. Nej. Nej, jag inte får han. Självklart. Oh. Hallå, vi har 28 kills. Ja. Max, vet du vad jag ska göra? Nej. Dubbel. Okay. Vänta, jag måste hela upp. Jag har inte jag minis, eller fanns minis. Bakom er, där nere i safe. Ah, okej, okay, Max. De är i söder. Okej, okay, bra. Jag får från den launchen. Jag kör, det har jag också. Jag kör dubbel rocket launcher. Det är oh, var är de? Okay, där nere. Det är två mot två, tror jag. Oh, yes. Ska vi pusha dem? Jag ska använda medkit bara. Ja. Så försöker vi snipa dem först och sen så kan vi... Pusha. Jag har ingen sniper. Ja men... Okej, okay, då kan du... Okej, okay, vänta, jag plockar upp det, jag plockar upp. Vi kommer ändå. Jag bär med. En pusha sig, Lukas, tror jag. Va? Du, pusha ändå en fan. Lukas, du laggade, man kunde inte höra vad du sa. Du får säga igen. Vart är de? Pusha ändå en fan efterblivna. Ingen aning om vad Lukas har. Ja, vi måste sticka nu, Jonte. Har du en launchpad? Jag sätter ut min. Fan, vad vi har launchpad på launchen. Ja. Ja, de är här på bensinmarken. Ja, så, där. Tack och huset. Vad fan gör de? Ja, oh, wow. Back to back. Nu. Alltså. Jag knockade en utav dem. Var är sista? Han är här under. Han är i, vad heter det, mackan? Nej, han är i mackan. Han borde han vara. Ja, oh, där. Nej, där var han. Nu är han död. Jag hade 16 kills. Hur många kills fick vi? 29. 30. 30. 30. Ja, 30. Jag kan inte räkna.